Så har vi då välkomnat till Sverige tre helgon, ja, relikerna av tre helgon. Det var ett äkta par, Louis och Zélie Martin. De blev föräldrar till bland annat en av döttrarna, den heliga Therese av Jesusbarnet, lilla Therese som vi kallar henne. Deras reliker kom hit dagen innan hennes festdag 1 oktober till Jönköping. Och vad har dessa tre personer oss att säga? De här helgonen, det finns ju massor med helgon. Men är det något speciellt med dessa helgon? Louis och Zélie och Therese. De två var äkta par, föräldrar. Hon blev karmelitnunna. Två vitt skilda liv. Men de bevisar att kallelsen att bli helig finns både där ute i världen, som vi säger, och in i ett kloster. Ingen kommer undan. Vi alla kallade till helighet. Eller som heliga moder Teresa av Calcutta brukade säga, heligheten är ingen lyxvara för några få. Det är det vi är kallade till. Helighet, ett helt liv i Kristi efterföljd. Detta är vad vi är kallade till. Och det är möjligt, och de visar ju att det är möjligt både så kallat ute i världen, alltså i vanligt familjeliv, ett äktenskap och i ett kloster. Klart att vi förväntar oss att alla som viger sina liv åt Herren i klosterlivet ska vara heliga. Men egentligen måste det nog börja här, i äktenskapet. För det finns inga fabriker som tillverkar helgon i kloster. Utan det börjar här. Ett par som är hängivna Gud, som tror på honom, älskar honom, hoppas på honom, som verkligen tror på att Gud kan förändra ens liv, uppehålla ens liv på ett speciellt sätt. Jag tror att det är det de säger till oss. Och det är därför deras relikskrin inte var mindre värdat, åtminstone i vår kyrka i Jönköping, än vad Therese var. Det var många som vill komma fram. Jag såg äkta par som gick fram och bad om deras förbön. De här helgonen är stora vittnen om att det är möjligt att vara kristna. Det är ingen utopi. Det är inte en from önskan bara. Det är en verklighet. Att säga till Herren Jesus, vi vill följa dig. Och det kan man alltså överallt. Och i vilken livssituation man än befinner sig. Lilla Therese och hennes föräldrar, Louis och Zélie Martins reliker. Deras färd genom Norden är en stor och unik händelse. Och det följer vi naturligtvis. IWTN Nordic, som vi samarbetar med, har följt den här relikfärden. Och det är den vi kommer att följa och dela med oss av.